Startbilen rullar. Det är lopp 4, andra V5, strucken nummer 7. Då är de på väg fram till distans 2640 meter. 100 meter är det kvar. Då har starten gått, innen med nominé, utvändigt Witch Unive, snabb är också Kalania Gracia. Genom första kurvan finns då i ledningen häst nummer 5, Kalania Gracia. Det är två Witch Unive som går som första häst i andra spår. På innen sen ett med nominé. Och sedan de första fem först då, 15 och 3, så är det då på utsidan nummer 2 Witch Unive som pressar på nummer 5 och Kalani Gracia som då släpper ledningen. Fjärde hästen 9 Royal Face, sen är det 4 Raffus Cooling som utvändigt om sig har 3 Miss Duffy. Sedan har vi som nästa häst nummer 10 Gurnight. Inom Gurnight är nummer 11 Roxy LB. Alstjärn med flicka finns där i andra spår. Och innan sen 6 Harriet Tesla. Vi ska fram till 1000 meter. 18.07 är tempot 1000 meter. Och nummer 2 Witch Unive leder. Det här är ryggen på den då, nummer 5 Kalani Gracia. 1400 meter kvar till mål. På utsidan om ledaren nu nummer 3 Miss Duffy. Följs av 10 Gronite. Och Dapsen med flicka. Nummer 6 Harry Taslar. Har vi där som fjärde häst i andra spår. Här kommer vi då med i täten. 2 Witch Unive på utsidan och är det 3 Miss Duffy. Tittar vi längre ner i fältet. Som sista häst i andra spår är nummer 11 Roxy LB. Innanför den är det 4 Rufus Cooling. Framför Rufus Cooling finns Royal Face nummer 9. Men det är hästar som är i kön. Fortfarande så leder nummer 2 Witch Unive. På utsidan om den är det nummer 3 Miss Duffy. Sen följer nummer 5, Kalani Gracia. Så försöker då falla tillbaka ur hästen i andra utvändigt. Och istället nummer 8 är Skärmeflicka som tvingas gå i tredje spår på långsidan där. Fram invändigt kommer häst nummer 1 med nominé. Den är invändigt som andra. Fortfarande är det nummer 2 Witch Unive som leder och nummer 3 Miss Duffy på utsidan. De är sida vid sida, möjligen är det så att innerspåret är lite före, i alla fall huvudet före i svängen. Nu kommer vi in på upploppet och då är det fortfarande då Witch Unive som leder. Det är 3 Miss Duffy som är på utsidan, har den kopplat ett grepp tråd. Det är Miss Duffy utvändigt av Witch Unive, det verkar så som ytten är lite. Alltså galopperar nummer 3 Miss Duffy och då blir det väl häst nummer 2 Witch Unive som vinner loppet. Ja, då står Magnus Ljuse återigen i vinnarcirkeln och så fick jag telefon från Magnus Korvall som är delägare och den årlig körsvän. Han jobbar ikväll och han ville att jag skulle framföra ett stort grattis till dig Magnus från Magnus Korvall. Ja, då får jag hälsa tillbaks. Ja, och dessutom hade han lite hand på den där kalingsfaxa också, brukar han köra lite jobb med. Så nu var han nöjd han satt på jobbet. Men du då? Ja, ingen tanke på att släppa när bror kom? Nej, det kändes som att jag tycker hon har varit så bra när jag har kört när jag är ledningen så jag ville köra där. Sen är det en incident 50-75 kvar då. Hur kände du slagen eller var ni jämsidigt? Svårt att säga. Det, stod, det kändes faktiskt som att Mats hade lite grepp på oss. Men
Ja, vi hade ju tur den hoppa. Hur är det sådana här gånger när ni åker hem och så? Och pratar ni mycket om loppen när ni har kört mot varandra och så när ni är ute på turné? Ja, det kan bli lite snack, men det är väl inget speciellt, så vi brukar väl försöka lägga bakom oss när det har gått dåligt. Ja, det går ju sällan dåligt, det går bra. Säg stort grattis, Magnus, en gång. Tack ska du. Och så tror jag att jag kanske har någon ägare, Erika. Kom upp här till mig. Träffade faktiskt Erika Melin borta hos Patrik Wickman i stallet, och då sa hon, hon var lite sådär att hon, vi har haft sån otur med en galopper. Har det varit så? Ja, det har varit så. Det har inte funkat, men det var roligt att det gick bra idag. Gav du Magnus att köra order eller? Nej. Nej, Magnus Korvall, han vet jag, samma med han ringde och sa att han hade i alla fall önskat ledningen. Ja, jo, hon har ju kunnat gå bra där, så att det var skönt att det funkar. Och här har du med dig en, vem är det? Ja, det är Elis. Sonen? Sonen. Ja. Säger jag. Mammas häst är vann. Ja. Det är väl bra, eller hur? Ja. Då måste ju du få någon present när du kommer fram till jul. En ordentlig sådan när hon får ut prispengarna, eller hur? Ja. Tycker inte det? Jo. Absolut. En julklapp ska han ha. Utan prispengarna kommer mitten på december.